Hej, hej! Ska du också vara med idag? Ja. Jaha, vad ska du vara då? Jag ska vara Dill. Ska du vara Dill? Det har de ju lovat mig. Nej, jag ska vara Dill. Nej, jag ska... Tyst, nu kommer bullen. Hallå killar, vad som ni snackar om? Ja, vi ska vara Dill båda två. Nej, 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 ni kan inte vara Dill någon av er. Ni måste vara er själva, ni är fina som ni är. Det är så i livet. En Hamiltonstövare som programledare, eller varför inte en tvåhuvad haj? Ja, hibiskus är ju förstås ett oprövat kort inom Sveriges Television. Man skulle kunna testa en saftig järpe med lite hallonsås till kanske. Och så har jag hört att Theodore Roosevelt och William McKinley har velat komma hit och göra massa grejer, men det fick de helt enkelt inte, utan vi har valt att presentera Maria Örtengren, Elaine Atkins och Erik Blix. Ja, nu är det lite nervdaller här. För det är nämligen premiär på en alldeles ny serie här i TV2. Vi befinner oss i en ateljé, en konstnärsateljé strax utanför Göteborg. Det är allhelgona, så vi tänder ett ljus här innan jag bränner mig på fingrarna. Oh. Så, då var det avklarat och känns det genast lite lugnare. Vi hoppas att ni kommer att trivas här. Det är nästan så att vi bor här. I varje fall vistas vi här nästan jämnt just nu i den här ateljén. Och vi är faktiskt inte riktigt färdiga ännu. Det är pinsamt att behöva erkänna det. Men å andra sidan så finns det en naturlig förklaring till det. Det är nämligen så att ni är väldigt viktiga i det här. Hallå, vad är... Jaha, nu kommer han. Det är Erik, jag har några kryddor som inte vill vara sams. Jag ställer dem på ditt bord så får du läxa upp dem under tiden här. Ja. Ja, det är du som är chefen. Ja, det där är Peter Apelgren. Det är hans ateljé vi befinner oss i. Han kommer att dyka upp lite grann här. Men som jag sa, vi är inte riktigt färdiga med det här programmet därför att det bygger nämligen till 38,73% ungefär på er medverkan. Ni kan påverka det här programmet, ni kan bygga det tillsammans med oss. Ni kan till exempel ringa hit på 08 22 45 00. Om ni undrar varför ni ska ringa 08 när vi är i Göteborg så beror det på att vår telefonsluss finns i huvudstaden. Så oroa er inte bara, kommer ni fram så kan ni få prata med oss om det vi pratar om. Eller ställa frågor om saker och ting. Vill ni veta lite mer i detalj redan nu vad som kommer att hända i det här programmet eller vad vi har att bjuda på så kan ni knappa på text-tv, sidan 671 till exempel. Där står en del om vad som kommer att hända. Vi har en bank med inslag, korta filmer, musikvideo, reportage, andra saker som ni kan önska er. Ni kan hjälpa oss med insättningar på den banken också, framöver va? Ni kan skicka in egna grejer som ni vill att vi ska visa. Ni kan önska saker som vi redan har visat. Vi har en e-mailadress också om ni vill veta vad ni ska höra av er den vägen. Det är ju så populärt nu för tiden. Kort och gott, ja, det är ungefär grundförutsättningarna för hela. Jag ska inte älta mer om det just nu för vi har massor att bjuda på. Massor av gäster. Och vi har ju då genomgått en noggrann analys. Inte personligen utan med alla möjliga konsulter och konsulenter som har talat om för oss hur vi ska bygga det här programmet. TV-legendarer alltifrån Olle Björklund fram till Alexander Bard. Och de har hjälpt oss nu att komma fram till hur de här 2 timmarna på lördag eftermiddagen ska fyllas. Och det blir helt enkelt så att vi fyller dem med... Fotboll. Va? Ja. Fotboll. Jaha. Tell me, Grayson. Do you think association football will improve with the introduction of the new professional player? No, Mr. Chumley Warner. These amateurs will never be bettered. You can't expect a professional paid to do nothing but play football all day to achieve the same level of physical fitness as a man who works in a chip shop all week and only plays football on Saturdays. I must say, with all due deference, Grayson, I disagree with you. If you don't mind, Mr. Chumley Warner, you're quite wrong. The next chief has short film to settle the matter.
It's Full House at Wembley for one of the top matches of the 1933 season. One of the leading teams of today, Arsenal, formerly the Village Arsenal, against the Liverpool team of 1991, who are playing for the first time in black and white. And they may also be surprised by the pace of the black and white game. Liverpool may be professionals trained to the peak of physical fitness, but Arsenal aren't daunted. There's Nat, mind your legs please, Nuthouse warming up. And there's the captain, Charles Charlie Charles, one half of the famous Charles brothers. There's the right wing demon, Wilf, adapted for speed filling, showing us his splendid skills. And in goal, the reliable hands that stand between the posts Hartley. Charles Charlie Charles shaking hands with the referee, Mr. Hollingsworth from Cheltenham, and how touching. He's knitted him a lovely scarf. Some of the other Arsenal players are passing around some shag and some nice-looking sandwiches. Well, they are. But Liverpool have taken account of the whistle, and they're off, and it's a goal. Sorry, I can't even quite catch it. He can't turn around that quickly. Stan Hartley didn't even have time to put his cigarette out. And the Liverpool team celebrate. They seem to be kissing. That's not very sure about that. So, Arsenal kick off. Their tactics, obviously, very, very different. Always keen eye for the ball. Charles Charlie Charles even spots when he's missed it. He shoots for goal. And it's a throw into Liverpool. The Liverpool player throws clean over their heads. And into the goal. Two, three, four. The only glimmer of hope for the Gunners is when they get the ball out to Finney on the wing. What's he going to do with it? Well, exactly what he was doing that day. That's what he can do. So, 10-0 at half-time, Liverpool go back to the dressing room, but for Arsenal, it's some light refreshments. And for the crowd, top-class half-time entertainment with the man they call Mr. Banjo, Mr. George Banjo. And the crowd found that most pleasant. So the second half, and Arsenal must have taken a stern talking to, because they've come out with a markedly different approach to the game. That's how it's ending up. The whistle blows. And shot for goal. Now, is the ref going to allow that? Yes, it's just over the line. And Liverpool have certainly taught Ned Nuthouse how to celebrate. Nuthouse's goal inspires the rest of the team. Goal. Some of the Liverpool players are a trifle unhappy about that, and the referee's taking out his little black book. It's the Shorter Oxford Dictionary. He wants to look up what some of those words mean. And he's found one, and he's bringing on his mother to disprove it. 10-all, minutes ago. Charles Charlie Charles waiting on the wing. It's almost as if the ball was glued to his feet. Heads up the ball. And it's all over. And a sporting finish to a sporting contest.